Hej, har ni blommor till försäljning idag? Hej, ja, vi har många olika sorter. Jag vill köpa blommor till min fru. Vad trevligt! Vilka blommor tycker hon om? Hon älskar rosor, särskilt röda. Vi har fina röda rosor från Småland. Hur mycket kostar en bukett med 10 rosor? Det blir 200 kronor för 10 rosor. Kan jag få dem inslagna som en present? Självklart, vi slår in dem vackert. Har ni några andra blommor som passar till en bukett? Vi har liljor, tulpaner och nejlikor. Jag tror att tulpaner skulle passa bra också. Perfekt. Vill du lägga till några tulpaner? Ja, gärna 5 röda tulpaner. Bra val. Det blir en fin kombination. Kan jag få veta hur länge blommorna håller sig? Rosor håller ungefär en vecka med rätt skötsel. Tulpaner kan hålla lite längre, upp till 10 dagar. Bra, då blir det perfekt. Vill du lägga till lite grönt i buketten? Ja, gärna lite eukalyptus om ni har. Vi har färsk eukalyptus från Göteborg. Kan du göra buketten lite högre? Självklart, jag gör den elegant och hög. När kan jag hämta buketten? Om 10 minuter är den klar. Perfekt, jag väntar här. Vill du ha ett kort med en hälsning? Ja, jag vill skriva "Jag älskar dig". Det skriver jag på kortet. Kan jag betala med kort? Ja, vi tar både kort och kontanter. Tack så mycket för hjälpen. Varsågod, det är roligt att hjälpa till. Hur länge har ni haft butiken här i Stockholm? Vi har funnits här i 10 år. Det är ganska länge, jag gillar butiken. Tack, vi försöker alltid ha fräscha blommor. Har ni några speciella blommor för sommaren? Ja, vi har solrosor och pioner just nu. Solrosor är fina, men idag vill jag ha rosor. Förstår, rosor är alltid ett bra val. Kan du rekommendera en vas att köpa? Vi har många vaser i olika storlekar. Jag tar en liten vit vas, tack. Bra val, den passar perfekt till buketten. Hur mycket kostar vasen? Den kostar 150 kronor. Okej, jag tar den också. Vill du ha vatten för blommorna med dig? Ja, gärna en liten flaska. Här, ta denna vattenflaska. Tack, jag vet att det hjälper blommorna länge. Precis, blommor behöver mycket vatten. Vilken tid stänger ni idag? Vi stänger klockan 6. Bra, då hinner jag hämta buketten i tid. Jag har gjort buketten nu, vill du se den? Ja, gärna. Jag är nyfiken. Här är buketten, vad tycker du? Den ser fantastisk ut, precis som jag ville. Vad roligt att höra! Kan du slå in den i papper också? Ja, jag använder ett fint brunt papper. Det låter bra, tack. Vill du ha något mer idag? Nej, det räcker, tack. Okej, då räknar jag ihop priset. Hur mycket blir det totalt? Det blir 450 kronor för allt. Här är mitt kort, tack för hjälpen. Tack själv, ha en fin dag. Detsamma, hej då. Hej då, välkommen tillbaka.